Sverige, landet av snö, norrsken, ABBA och renvarningsskyltar. De flesta kanske inte ser det som en särskilt judisk plats. Faktum är dock att landet är hem för 15 000 till 19 000 judar, som har bevarat en distinkt dialekt av svenska. Judisk svenska är påverkad av jiddisch, vilket var modersmålet för judiska invandrare som kom till Sverige i vågor. Först i mitten av 1700-talet, senare i mitten av 1900-talet efter förintelsen. En av dessa influenser är att ordet hålla i svenska, särskilt i judisk svenska, får betydelsen av det jiddiska ordet halten. Så kan vi säga, jag håller shabbes, eller jag håller kosher. Jag tror att den här aspekten av judisk svenska är intressant. Nu ska vi kolla på andra användningar av hålla i svenska. Man kan hålla boken i handen. Det är en bokstavlig användning. Men man kan också hålla hemlighet. När en möbel är gammal kan man säga, den här håller inte längre. Och om du gillar någons åsikt säger du, jag håller med dig. Så i grund och botten, när man håller något, förblir det oförändrat. Judiska svenskar har bevarat sin kultur, trots att i Sverige de är en liten minoritet. För de håller sina traditioner, sina helgdagar och sina familjer. Är du själv judisk svensk? För det första, jag är en svensk-amerikan som lärt mig svensk av min farfar. Förlåt för eventuella fel. För det andra, om du är intresserad av att hjälpa oss att utveckla vårt lexikon över judisk svenska, skicka gärna ett meddelande till oss. Vi skulle uppskatta din hjälp.